Här står jag med två grymma skidtjejer. Vilka är ni? Maja Dahlqvist och Frida Karlsson. Vad trevligt. Ska jag ställa lite frågor till er, tänkte jag. Kan börja med Maja då. Vad har du för favoritpass? Jag är ju ändå den som tycker att träningstävling är det liksom roligaste träningspasset också då. Så helst sprint, kort och hårt, och så man får köra max och man spyr och står och skakar efteråt. Det är ändå liksom, ja, det jag tycker är bäst om. Gillar hårda tag. Jag gör det. Ja, Frida då? Jag gör väl lite samma så här. Gillar att ta i, liksom när man får verkligen blåsa ur. Det är väl de bästa, men det är också så här. Det är de roligaste passen när det känns bra. Ja, jo. Då är det ju kul att liksom få maxa och verkligen liksom sätta platta i mattan. Ja. Annars är det de värsta. Annars är det de värsta. Om man inte har dagen, då kan det vara ganska jobbigt också. Mm. Har ni någon favoritträningsställe eller ort då? Jag kan börja med Frida nu då. Alltså jag trivs väldigt bra i fjällen, i Funäsfjällen. Där har vi haft stuga sedan jag var väldigt liten. Har många fina runder och bra backar där. Ja, och Maja? Nej, jag har lite mer så här rastlös själ, tror jag. Jag gillar att åka på nya ställen och träna en kortare period kanske på ett ställe och sen byta lite. Och annars trivs jag bra på hemmaplan. Liksom, så ja, jag tänkte säga det. Det är en variation. Hemmaplan och sen lite olika. Så Falun och Sollefteå är också två favoritorter då? Garanterat. Har ni någon favorittävlingsort då? För ni far ju runt i hela världen. Är det någon plats där? Men där trivs jag lite extra. Jag gillar ju ändå Davos. Alltså. Mm. Det är ändå... Ja, men, i period ett på världskuppen så har man varit i Sverige, Finland, Norge ungefär. Det är bara mörkt och kallt och så får man komma ner till solen. Och dubbelvarvbana på sprinten, det gillar jag. Jag har ju inte varit ute så mycket. Jag har haft typ två världscupår liksom. Så. Du känns gammal i gamet, men det kanske är så. Ja. Nej, jag är ganska ny faktiskt, så jag har inte sett så mycket. Men jag gillar ju sol. Jag är en riktig solskensåkare. Och värme helst. Mm. Helst ska det vara liksom plus 20 grader och man åker med uppkavlade armar och det är lite flask. Som här, Idre Fjäll i oktober. Idre Fjäll i oktober. Det är bra. Har ni några tuffaste konkurrenter då, som ni ser? Ja, alltså för mig är det väl ändå lite, alltså svenska sprintlaget är mina bästa konkurrenter, men också de jag vill helst, vinner inte jag så vill jag att de ska vinna. Så det är lite dubbelt upp så då, men jag har nära till konkurrenterna i alla fall. Mm. Verkligen. Ja. Du hade ju en. Ja, jag hade väl. Alltså det var ju så himla tydligt att det var liksom Therese att slå förut. Mm. Så det är klart att man fokuserade lite extra på det. Men nu är det lite mer öppet då. Mm. Nu är det väl... Dig själv. Dig själv, att kunna pusha den. Ja, det kan vara tufft nog det. Ja. Finns det någon annan idrott än ni beundrar då? Eller från någon annan idrott? Jag har ju haft liksom hela... Jag ska bli Carolina Klüft. Alltså när jag var liten, det var, det var högsta målet liksom. Sen var det inte så. Nej. Men jag tror ändå att jag, är det någon som jag sett upp till när jag var mindre så var det henne. I skidåkningen var det mycket Hanna Falk. Liksom, när jag blev lite äldre. Hon tyckte jag var skön och bra inställning till mycket. Mm. Kul. Ja, alltså. Jag hade ju Petter som tidig idol. Mm. Liksom att han gick sin egen väg lite grann och tyckte det var lite så här, lite show. Mm. Det gillade jag. Mm. Men det är liksom mycket, jag tycker man inspireras av många olika idrotter. Mm. Ja, nu är det ju mer att man har så här, lite av den, lite av den, lite ja, av den. Ja, precis. Och liksom wow, de är, alltså mer så här idrottarna. Alltså när vi är ganska lika liksom alla i skidåkning. Mm. Men just så här bara, oh shit alltså. Nej, men bara när man går på gymmet och är där samtidigt som backhoppare. Mm. Och så man bara ser hur de studsar upp typ alltså en och en halv meter bara rakt upp. Det kommer att göra så med kroppen också liksom. Sånt tycker jag är coolt. Mm. Härligt. Har ni någon idé om ni inte var elitidrottare då? Vad ni skulle vara då? Nej. Nej, ni har inte kommit dit. Nej, inte kommit dit riktigt. Nej. Än. Men någonting som inte är ett 7-4 vända papper och kontorsjobb. Ja, extra knäck är ju ganska mycket, ja. Jag är ju liksom frisör i laget. Och... Ah, du kör den. Köket och bakar och med kocken. Härligt.
Jag kan inte lägga alla ägg i samma korg. Nej, det vore dumt. Kanske en naturlig fråga då, men vilken tävling är ni vill prestera bäst kommande vinter då? Har ni några speciella mål på det? Ja, VM-sprinten, klassiskt då i Planica för mig. Frida då? Jag har ju VM, men jag har inte så här... Du har lite fler chanser. Ja, jag har fler chanser, om man säger så då. Det är ju skiathlon och 10 skate och 3 milen då, klassiskt, som jag har pinpointat. Härligt, det blir spännande. Har ni något rekord på 100 meter på skidor? Ja, men det kanske man har. Man kanske har ett världsrekord. Till och med det. Ja. Vad har du kört på då? Sekunder på det. Jag vet inte vad tiden är. Nej, jag kommer inte ihåg heller. Nej, det är 11 sekunder någonstans, ja. Så är det strax under. Ja, det är precis under någon sekund, ja. Tror jag. Och då är Frida på 11,2 ungefär då? Ja, 12-13. Inte riktigt lika kvick på just den då. Men vi lägger på 2-0 så kanske det blir lite mera. Ja. Ni kör lite skijärg då, men har ni något högsta uppmätt watttal? Jag vet inte den. Jag tror att när man har kört... Det är sällan att jag kör liksom max watt, men någonting över 400 någonting kan jag tro. Men jag har inte koll. Nej. Jag är nog lite efter där också på max watten tror jag, men... Jag har kört någon så här lång... Till skillnad från tidigare år har jag provat att köra lite så här, typ 5 kilometers intervaller och sådär. Mer att försöka få att vatten inte sjunker efter varje intervall. Det gör jag tvärtom. Jag kör bara korta typ i skier. Det är ofta så här 30-30. Men liksom komma upp i hög maxvatt. Just det. Men jag kör lite olika då. Ja, jag kör lite så här för muskeluthållighet. Typ mer. Men det är en bra träningsform som ett alternativ i alla fall i våran träning. Ja, så ni kör en hel del skijärg. Ja. Det är bra. Jag tror det finns mycket att vinna i det. Sista frågan nu då. Vad skulle ert bästa tips vara till någon som vill börja åka längdskidor? Nu är ni på eliten, men om det är någon som är så där på väg in i det här då, vad blir tipsen från er till dem? Köp skins. Köp skins. Ja, det är min bra början. Det är en bra start. Eller skita då. Sen, jag tror mycket på liksom åka mycket liksom, lite varje dag liksom. Det behöver inte vara där långa pass, men man måste ändå åka lite. Det hjälper liksom inte att gå på en teknikkurs i veckan och tro att man ska bli elit liksom, utan det är nog att man måste få in några mil. Ja, och hellre typ så här. Ja, men försök hålla god teknik så länge du kan och sen går du in då, istället för att men jag ska vara ute jättelänge och så kan man inte hålla god teknik. Det tror jag hellre på. Ja. Och göra det med kvalitet. Bra. Tusen tack och lycka till vintern. Tack så mycket. Tack.